Nu ska vi prata om grafiska lösningar. Vad innebär det här? Jo, det är när man löser ekvationen grafiskt. Om vi kollar här så har vi två stycken funktioner. En blå som vi kallar för f av x. Du vet att y är lika med f av x. Det vill säga att vi har ett specifikt y-värde för varje x-värde. Och sen har vi en röd. Den kallar vi g av x. Och på samma sätt, för varje x-värde så har vi då ett specifikt y-värde. Och nu ska vi lösa en ekvation. Och vi ska lösa ekvationen f av x är lika med g av x. Och vad betyder det? Jo, det betyder för vilka värden på x är de här två grafernas y-värde lika. Så vi ska hitta ett x-värde där y-värde på den blå grafen är precis lika stor som y-värde på den röda grafen. Alltså ska de ha samma x- och y-värde. Och om de har samma x- och y-värde, ja det innebär att de är i samma punkt. Det vill säga den skärningspunkt vi har mellan graferna. Där graferna skär varandra. Då kollar man vart skär de varandra. Jo, i den här punkten. För här har de samma y-värde. Båda har y-värdet 1, 2, 3, 4. Negativt 4. Det är samma y-värde. Och för vilket x-värde gäller det? Ja, då går vi upp på x-axeln. Och då har vi då negativt 1, negativt 2. Det vill säga negativt 2. När x är negativt 2 har de samma y-värde. Och sen måste vi kolla, finns det flera ställen de skär varandra på? Jag går upp och kollar. Så här skär de också varandra. Och det innebär att i den här punkten har de samma y-värde. Som i alla fall är 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och det motsvarar då ett visst x-värde. Så nu går jag och ser att det är mitt x lika med 3. Så det innebär alltså att om vi ska lösa den ekvationen ska vi hitta för de x-värden som båda grafernas y-värde är samma. Och där är vi två punkter, det vill säga de punkter där graferna skär varandra. Vi ska stanna kvar vid de här två graferna. Och nu ska vi inte lösa en ekvation utan vi ska lösa en olikhet. Och olikheten ser ut på följande sätt. Lös olikheten f av x är större än g av x. Och vad innebär det här då? F av x är ju y-värdet på den blå linjen för olika x-värden. Och g av x är ju y-värde på den röda grafen beroende på vilket x man har. Och det vi ska göra är att hitta för vilka x-värden är y-värdena på den blå grafen, det vill säga f av x, större än y-värdena på den röda grafen, det vill säga g av x. Och det innebär ju då att om y-värde på den blå ska vara större än y-värde på den röda, då måste ju den blå grafen ligga ovanför den röda. Eftersom vi har y-axeln här, om den blå är ovanför den röda, ja då måste ju y-värde på den blå vara större än y-värde på den röda. Vilket innebär att vi ska se vart grafen blå ligger över den röda grafen. Om vi börjar från vänster så ser vi att här den röda grafen ligger ovanför den blå. Det ska vi inte ha. Då får vi följa ner. Kommer till skärningspunkten. Där är de precis lika. Det ska vi inte heller ha. Vi ska ha när den blå är större än den röda i form av y-värde. Men går vi förbi den här skärningspunkten så ser vi att då ligger den blå ovanför den röda. Och om vi fortsätter åt höger på x så ser vi att den blå kommer fortsätta vara över den röda. Så detta innebär att x måste vara större än skärningspunkten var här som var negativ 2. Om x är större än negativ 2, ja då hamnar vi här. Och så fortsätter låta x bli större och större, det vill säga gå längre till höger på x-axeln. Och här ligger fortfarande den blå över den röda. Fram till den skärningspunkten är precis lika
Och sen kommer den röda ligga ovanför den blå. Och det innebär att vi kan låta x öka fram tills den här punkten. Men det får inte vara den punkten, utan det måste vara mindre än 3 i det här fallet. Så nu har vi då ett intervall från att x ska vara större än negativ 2 till att x ska vara mindre än 3. Här emellan kommer den blå linjens y-värde alltid vara större än den röda grafens y-värde. Då har vi ett intervall där x måste vara mindre än 3 och större än negativ 2. Då gäller den här olikheten. Vi ska ta ett till exempel med samma grafer. I det här fallet ska vi lösa olikheten f av x är mindre eller lika med g av x. Och vad innebär det då? Jo, för vilka x-värden är y-värdet på den blå mindre eller lika med y-värden på den röda grafen? I det här fallet letar vi efter alla ställen där den blå ligger under den röda eller att de är lika stora. Eller så kan man se det tvärtom. För vilka värden är den röda grafens y-värde större än den blå? För vilka x-värden ligger den röda över den blå? Då får vi då för vilka x som g av x är större än f av x. Och sen behöver vi även ha när de är lika. Och det vet vi att de är i skärningspunkterna. Så. Det vi ska fram är då när röd graf ligger över blå graf plus deras skärningspunkter. Om vi börjar från vänster ser vi att här ligger röd graf ovanför blå fram till den skärningspunkten. Så det innebär att när x är mindre än negativ 2 går till vänster så kommer den röda ligga ovanför den blå. Och då får jag även vara lika. Så det här ska vara mindre eller lika med negativ 2. Då ligger den röda över den blå och de får även vara lika. Ja, sen när vi passerar den här punkten så ser vi att då ligger den blå över den röda. Det är vi inte intresserade av. Utan sen kommer vi till den här skärningspunkten och då ligger den röda över den blå. Då får vi ett annat intervall. Vi får då att x är större än 3, så vi måste gå till höger för att den röda ska ligga över den blå. Men de får ju även vara lika och det är ju de i skärningspunkten. Och då säger jag att x även får vara 3. Som du ser här har vi 2 stycken intervall. Ett där vi ska gå mindre eller lika med negativ 2. Och ett intervall där ska gå större eller lika med 3. Och då har vi löst den här olikheten. Nu ska vi ta ett exempel där vi har en linjär funktion här. Den ser ut som y är lika med 2x minus 1. Den här linjen. Och vad är vi då intresserade av? Jo, vi ska lösa den här ekvationen 2x minus 1 lika med 0 grafiskt. Och vad innebär det då? Jo, eftersom y lika med 2x minus 1 så innebär det att vi sätter y till 0. Och vi får reda på för vilket x-värde blir y 0. Och då får vi kolla här på grafen och gå på y 0 här nere. Och vart hamnar vi då på grafen? Jo, vi hamnar i den här punkten. Den verkar ju ligga mellan 0 och 1. Så den verkar ju vara på 0,5. Men det kan vara ganska svårt att läsa ut i en graf. Så därför kan vi då även lösa ekvationen 2x minus 1 lika med 0 algebraiskt. Det vill säga att vi löser den här ekvationen. Då kan vi börja med att addera 1 till båda sidorna. Då får vi den term som innehåller vår obekanta själv. Och sen dividerar vi med 2 på båda sidorna. 1 delat med 2 är ju en halv eller om vi vill 0,5. Och här ser vi att vi har precis samma svar grafiskt som algebraiskt.
Och slutligen så ska vi lösa den här ekvationen 2x minus 1 lika med 3 grafiskt. Och vad innebär det? Jo, i det här fallet så låter vi y-värdet vara 3. Och ska få fram för vilket x-värde det gäller. Och det vi kan göra då är att vi ritar in motsvarande graf när y är lika med 3. Det blir med att y alltid är 3 oavsett värde på x. Och då får vi en linje som är parallell med x-axeln eftersom den saknar lutning. Och då kollar vi vart de skär varandra. Och det gör de i den punkten. Och då tar vi reda på för vilket x-värde motsvarar det. Och då ser jag att det motsvarar x-värdet 2. Så vårt svar här är att x är lika med 2. Kan vi kontrollera det? Ja, det kan vi göra. Vi har nu fått ut ett värde på x. Vi tar det värde och sätter in det i den här ekvationen. Får vi att vänsterledet är lika med högerledet? Ja, då stämmer vår lösning. Nu tar vi 2 multiplicerat med x. Så vi har fått fram att det är 2. Subtraherat med 1 ska vara lika med 3. 2 multiplicerat med 2, det är 4. Subtraherat med 1 ska vara lika med 3. 4 subtraherat med 1 är lika med 3. Och 3 är lika med 3. Så det är helt okej. Okay. Så nu ser vi då att vi har fått fram ett korrekt svar. Så vi har löst den här ekvationen grafiskt. Och sen har vi kontrollerat vår lösning.